är helt byta ämne för Gruppen av patienter som inte tillfrisknar helt efter sin covidinfektion och som drabbas av olika långvariga besvär ökar. Och Därmed ökar också behovet av fler specialiserade post-covid-mottagningar i hela landet. Mm, två personer som tidigt såg att det här var en grupp som behövde tas på allvar De finns med oss den här morgonen. här i studion. Vi säger God morgon till Pia Lindberg, specialistsjuksköterska och Mattias Grusell, läkare. Välkomna båda. Välkomna Välkomna. Pia, vi börjar med dig, för du var en av dem som tidigt insåg att den här gruppen har ett stort behov av vård och rehabilitering. Vad var det som du såg? Vi öppnade ute på Tyresö, på vår vårdcentral, en infektionsnod tidigt. Vi blev klustrets, Tyresö-klustrets infektionsnod, så vi öppnade upp där. Vi byggde om en, en del av vårdcentralen med ståltråd, duschdraperier, så vi gjorde det som en liten vårdavdelning där vi kunde ha patienter, och så hade vi undersökningsrum. Och där tog vi emot, ja, mellan mars och april, och maj, där, de med pågående infektioner med misstänkt covid. Vi kunde ju fortfarande inte testa. De som inte behövde åka in till akutmottagningar de fick stanna hos oss. Hade man det behovet så fick man andningsgymnastik, man kunde få vätsketerapi. Och så fick man återbesök, så vi hade dem liksom under koll. Så. Men någon gång där i april, början på maj så började vi se att patienterna kom tillbaka och kom tillbaka. De hade nya symptom. samma symptom, alltså Det var ett huller om buller av dessa. Och då startade vi upp, ute på vår vårdcentral, ett litet rehabgäng. det Vi trodde att de behövde stöd och hjälp med rehabilitering. Men vid första tillfället så insåg vi väldigt snabbt att, att det var så mycket mer. Symptomen var så komplexa och det var en väldigt spridd symptom. Ja, vad är Det för symptom? Det Det kan Kan vara alla möjliga. Kan du ja. nämna några? Alltså det vi såg som var där, det var de hade andningssvårigheter. fick hjärtklappning väldigt lätt. Smak och lukt hade inte kommit tillbaka. Folk hade börjat få försämrad syn, tinnitus, hudutslag, blåmärken. Mm. Alltså det var symptom av alla dess slag. Mm. Så vårt lilla gäng, som initialt var jag, en sjukgymnast och en dietist, vi fick väldigt snabbt över sommaren öka. Det fanns ju inte riktigt någon forskning vid det här laget kring, kring den här biten. Mm. Så över sommaren så försökte jag läsa det som fanns att läsa, vilket inte var mycket. Men till hösten, augusti, så lyckades jag flytta med mig. så att Jag fick med mig två läkare, två psykologer, Det blev två sjukgymnaster en arbetsterapeut och så var det var mm. Ja, men Mattias, som Mattias, du kom in i den här post den covid gruppen då, som har ett namn, Pax. Vad va står, va står själva namnet för? Postakut covid-syndrom. Mm. Det det är det internationella namnet. För. Mm. Och, och När du kom in, då, vilket skick var de patienter som, som du mötte då? Ja, många var ju ganska dåligt skick. Mm. Alltså. Och Sen var det ju just den här väldigt varierande symptombilden då, som gjorde att varje, varje patient behövde ju liksom tas på, på sitt sätt. Och, mm. så, så då var det individanpassad vård. Det, det blev ju det. Ja. Att, så, så att, det, och det var det vi märkte också, att många av de här patienterna hade inte tagits på allvar, utan var liksom bara eh, frånskjutna från eller förringade. Och så. Så, att, så det var en väldigt stor grej, att lyssna på de här patienterna och ta reda på hur mådde de egentligen och vad hade de för för och Sen blev det ju snabbt då, sjukskrivningar. och mm. Eh, många då behövde ju långa sjukskrivningar också. så att det var ju, ja, det, det var. Vad är det för hjälp Mattias, som, som de behöver då? För, för att komma tillbaka? Ja, eh, när det är sån här varierande symptombild så är det ju väldigt eh, olika. då. Men en del behöver ju utredas. Då, då. Mm. Menar, har man ständig hjärtklappning, eller man, har, man kan inte reglera puls och blodtryck, och det är massa yrsel. Och, mm. Eh, en del har ju då ju mentala symtom, alltså eh, hjärndimma, liksom, och klarar inte av att fungera i vardagen. Så mm. att det, det är ju väldigt beroende på. då. Mm. Men eh, där kan man, få, man, man får ju då ta till en, en stor del av arsenalen som man mm. har då på en vårdcentral för att mm. hitta vägar. då. För att hjälpa de här människorna. Ja. Det är ett fantastiskt initiativ som såklart har hjälpt otroligt många. Vad är det ni har kunnat göra för de här människorna? Först och främst är det utredningen. Vi får inte glömma, och man får inte missa, att det skulle kunna vara någon annan sjukdom som är orsak till symptomen. Mm. Så det är det viktigaste, att man utreder alla patienter. Men utifrån de utredningar och de fynden vi har gjort, så har man liksom lotsats vidare. Eh, där hela det här multidisciplinära teamet har varit, och tvärprofessionella teamet hos oss, har varit så viktigt. Mm. Att man har jobbat på det sättet. Att vi har tagit hjälp av varandra, och sjukgymnasterna har varit jätteviktiga för att göra gångtester. Eh, arbetsterapeuten för att hjälpa till med det kognitiva, minnessvårigheter, koncentration. Många har gett svårt att äta och dricka, eh, aptiten har förändrats. Så att, <här> det har varit väldigt många sådana bitar i det, så att vi har verkligen jobbat väldigt tajt. Ja. Och sen, så under hösten så kom ju forskningen också mer och mer, och vi läste ju allt vi, vi kunde. Ja. Eh, och från oktober-november fick vi stöd och hjälp av Solna, Karolinska mm. eh, i Solna som hade en post covid mottagning som de hade öppnat upp redan i maj 2020 för eller inneliggande patienter som bedrev forskning och bedriver forskning idag. Mm. Och Av dem fick vi ett ovärderligt stöd. Kan ja. vi säga. Men det låter som att behovet av detta är ju stort. Enormt stort. Smittspridningen är fortfarande hög i ja. landet. Ja. Hur, hur blir det framöver med de här post covid mottagningarna Vi är nedlagda. Ja. Vi fick inget avtal som man försökte få till. för detta. Så vi lade ner om det var i februari, mars. där. Så Vi är inte kvar i det teamet som vi Nej. var i och i det samarbetet och det liksom organiserade, tyvärr. Mm. Men det här är ju någonting som kommer att öka. Vi ja, hade ju framförallt... Det hänger ju lite i luften nu, det känns ju så. så. Det, det behövs mm. så mycket mer resurser till det här. Varför lägger man ner det om behovet är fortsatt stort? Bra ja. fråga, till ja. ett annat håll. Mm. Mm. Ja. Mm. Ja, det undrar vi också. Ja. Mm. Vad ser du för behov som de här människorna liksom främst kommer att behöva? Ja. Alltså, något vi har sett det är ju att det, det, är ju en, det är en väldig stress som de här människorna lever under. Alltså eh, Kroppslig stress. Då. Mm. Att, eh, det är en process som pågår där eh, kroppen försöker läka någonting och inte riktigt lyckas med det. Mm. Så att Det pågår en, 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 aktiv, eh, en aktivitet i kroppen som inte leder framåt, och då eh, märker vi att de här behöver ju få hjälp att aktivera sitt lugn och rosystem. Mm. Så det är mycket det som, som, som det handlar om, att hjälpa dem att komma, komma ner i varv och, och hitta eh, och acceptera att det här kommer att ta tid. Mm. Det är ju, kan vara jättesvårt att inse det, att det, det behöver ta tid. Tiden rinner ifrån oss. men kort bara. Om man, kan man göra någonting hemma själv om man inte har sökt vård? Man ska söka vård, för man behöver få en utredning. så att mm. att vi inte missar Man ska vända sig till sin vårdcentral. För man måste få en utredning. Aktivitetsplanering arbetar vi mycket med. Att planera in vila i vardagen. Att Man kanske tar tre tallrikar ur diskmaskinen. Sen måste man vila. Mm. Och det är inte bara att vila ligga i soffan och titta på tv, utan vila för mentalt. Mm. Ja. naturen är en fantastisk resurs eh, att gå ut och uppsöka en vacker plats som man tycker om mm. att vara, komma till ro det är, som är... det är ju väldigt läkande och sen lite som du sa, sänka sin kravbild och också acceptera ja. sitt mål. acceptans, mm. ja, viktigt tack jo, så tack. mycket och för allt arbete ni har gjort och gör och mm. för att ni kom hit och berättade om detta tack, tack. tack Pia och Mattias